Men nu gott folk, så ska vi bli underhållna av en dalkar som till vardags arbetar på Dalateatern i Falun. Den här killen sysslar med ståuppkomik, teater och sång från Mozart till Cornelis kan man säga. Och alltihop det sker på Dalmål. Mina damer och herrar, Peter Karlsson. God dag gott folk, Karlsson heter jag. Välkommen hit. Jag måste berätta en sak för er. Det stod en grej i tidningen Dalabygden. En mycket smickrande recension om just den här föreställningen för några veckor sedan. Då kunde man läsa följande: kvällens enda svacka var precis i början när Karlsson kommer in och säger hej till publiken. Va? Så det ni upplever just nu, det är alltså kvällens enda svacka. Det måste väl kännas härligt att veta att det kan bli mycket sämre än så här nu. Ja, Karlsson heter jag. Karlsson på scen heter showen. Det är jag som är själva Karlsson och det här är själva scenen. Och ni sitter då i själva salongen kan man säga. Det jag är ju van, jag brukar spela på Konsumstämma i Vikmanshyttan och fackföreningsmöten i Grängesberg och så. Det här är ju någonting helt annat, det förstår ni själv. Jag kommer att stå vid den här mikrofonen nu då och prata och sjunga ungefär 2 timmar framöver. Jag kommer att röra mig, jag kan lämna den micken för jag har en mick här också så jag kan gå röra mig lite fritt så här. Va, kan gå. För Kalle, han scenografen, han har gjort så att om jag vill så kan jag faktiskt gå ända, jag kan visa det också förresten. Kan gå ända upp hit, va? Ja. Visst har jag fin kostym på mig? Ja, ni kommer helt enkelt att få se mig mot olika bakgrunder idag kan man säga. Här nu när jag står här så ser ni mig mot en blå bakgrund. Sen om man går ner hit här mot en annan blå bakgrund. Fast mest så kommer jag vara vid den här mikrofonen. Om ni skulle tappa bort mig idag, jag bara tog en vägen någonstans. Titta bara på den här mikrofonen. Förr eller senare så är jag tillbaka här igen. Kalle Solgård, så heter min chef här på teatern. Det är han som har sagt åt mig att jag ska göra den här showen. För att han tycker att jag är så otroligt bra. Ja, men det säger han, tycker jag är fantastiskt bra. Nu är han ifrån Norge visserligen. Men han tycker att jag är väldigt bra. Han har också försökt att regissera mig lite grann i den här showen. Och det är inte så lätt. Han tycker att jag har en liten tendens att forcera. Prata lite fort i början. Och så. Ni hör vad jag säger allihop. Ja, bra. Han menar att jag skulle säga Peter, ta det lugnt. Han menar att jag skulle sitta på scenkanten och prata. Ja, jag kan visa det också. Så här menar min chef då att jag ska säga: hej, välkomna hit. Har ni det bra? Tycker ni det känns bra när jag pratar så här lugnt nu? Nej, jag blir spänd. Jag blir otroligt spänd när jag ska vara lugn. Det är en scena här som drar ihop sig på alls. Jag sa så här till Kalle. Du Kalle, så jag har en teori om att man ska liksom få folk att ha lite kul i början, va? Så sa jag så här: Kalle, nu bor jag i Grycksbo, så jag. Tänk att man kan inte få säga Grycksbo utan att folk ska skratta. Vad är det här för någonting? Till och med applådera, va? Nej, men jag sa så här: du, ute i Grycksbo då finns en gubbe, eller fanns, jag har aldrig träffat. De kallar han för Svajen, va? Han hade lite så här, vet äldre här, han kan få lite svaj så här på rösten när de talar. Har ni hört någon som svajar lite så där? Vilket naturligtvis heter Svajen och folkhumorn är otrolig egentligen. Så att han berättade en gång, han var på väg in till Falun på sin gamla cykel. Va? Det där. Jag var på väg in till Falun. Kolla hela micken, gunga. Jag var på väg in till Falun på min gamla monark. Och när jag kom i höjd med Grycksbo, då fick jag sällskap utav 2 in i helsike fina jäntor som cyklade om år. Och jag börjar på just som att passa på att cykla lite tätt ihop med de där båda jäntorna. Och vi cyklar så fruktansvärt tätt ihop, jag och de där båda kullerna.
Så cyklarna är ju som tröckla föll ihop sig på något vänster. Och här gick inte till styra på något vis, utan i svängen uppe i bärsgården, där var det rakas före ner till ditje. Och mens vi låg i ditje, förstår ni, så passa följe på just som att treva lite på ho ena kulla. Men då märkte jag just som hur andra kulla vart orolig. Och då treva jag lite på henne och då vart det lugnt. Va? Tyckte det där var roligt? Vad härligt. Amen. Vad kul alltså. För då, det ligger någonting i min teori här nu då, om att man ska ha lite kul. Och då var jag alldeles upprymd av det här då, liksom. Nu vet jag hur jag ska börja. Så jag tog bilen och åkte hem till min fru då, i Grygsborg, Liselott, Eva Liselott Niklasson Karlsson. Och så säger jag, nu vet jag, jag ska berätta en historia om svajen i början. Och tittade på mig så sa, håll inte på och flamsa sådär. Du blir inte tagen på allvar. Nu tar hon inte mig på allvar nu då, bara för jag berättar om svajen. Nej, så sa hon så här, Peter, så, du har ju så många andra fina sidor. Så. Ja, sa jag. Ja, men du är ju en sån fin kille. Så. Ja. Så. Men så sa hon, ta och sjung en bit med lite mening och innehåll i, så folk får tänka lite så. Och så tänkte jag på det där. Det ligger ju någonting i det där också, va? Så att, igen, nu gör vi så här. Ni kan glöm allting som jag har sagt fram till nu, va? Och så börjar jag nu då istället. Och då tänkte jag spela just en sån här liten tänkvärd sak. En visa som handlar om den svårfångade lyckan. Ni vet att, ja det vet ni, lyckan, den är ingenting man kan liksom gå och köpa som en pizza beställa. Utan den kommer och går som den vill. Nu faller dag och nu stiger sol, men det kan du inte höra. Du ligger utan bort blus och kjol, med läpparna mot mitt öra. Tala nu allvar, du ber bestämt, du skrattar visor och sjunger skämt. Du kan men vill inte göra en sång om lyckan den sköra. Nu stiger sol och nu faller dag, för fattigt folk och för rika. Men lyckan har en förgiftad tagg som du bör noga undvika. Hon stannar gärna i några dagar, men när du vill henne hålla kvar blir hennes ögon iskalla och du blir bitter som galla. Så faller dagen för utan ljud, och gräs och blader blir våta. Och varje morgon står solen brud, fast inga brudsalmer låta. Ann-Katarin, du ska veta att det finns en lycka som dör av skratt. Men den vill smekas om natten, och den är stilla som vatten. Stig upp ur sängen, Ann-Katarin, och lyssna på något viktigt. Det finns ett särskilt sorts ädelt vin som man bör njuta försiktigt. För om man dricker det utan sans förlorar det sin forna glans, och du får kvar en tom flaska och bittra tårar och aska. Och när man ska sätta ihop en sån här show då, hålla på, jag ska hålla på och snacka och prata nu i 2 timmar här och spela.
då fattar man ju ganska snart att det är en väldig massa ord och meningar och bokstäver som man måste lära sig utantill. Nu har jag i och för sig aldrig haft några problem med det här att lära mig saker och ting utantill. För jag började väldigt tidigt att träna på det här. Jag var bara 4 år. Vi hyrde av en bagare i Skäve på den tiden. Vi bodde alltså vägg i vägg med själva bageri. Och en dag så säger den här bagaren till mig. Hörde Peter, så här, ska du få höra. Spring över till Mårtens Gustav, säger han. Mårtens Gustav, det var alltså en man som hade, han hade ett åkeri. Han hade en gammal lastbil som han jämnt låg och skruva på. Var alltid något fel på den där bilen. Spring över till Mårtens Gustav, säger gubbjävel, så. Ska du få en bulla av mig? Ja. Kan jag väl göra. Jag tog den där bullen och sprang iväg. Så ställde jag mig i porten där jag låg och skruva på avgasrören. Hör du gubbjävel, säger jag. Vad fan någon har lärt dig språka på det viset? Prata så i Skäve. De har lärt dig säga så, betyder det. Ja, jag talade om det var i bagan. Du, kom hit ska du få höra. Spring tillbaks den där bagan. Tala om för han ska krypa in i bakung. Och slöja en lucka efter sig, så blir lugnt. Ja, jag sprang iväg. Kryp in i bakung och slöja en lucka efter sig, blir lugnt. Har Mårtens Gustav lärt dig säga på det där viset? Ja, du, kom hit ska du få höra. Så fick jag lära mig en till sån här ramsa, va? Man sprang iväg med. Kom tillbaks med en ny och så fick jag lära mig en ännu längre. Och det var otroliga textmängder, förstår ni. Man fick lära sig. 4 år gammal, va? Man låg vaken på nätterna, bara stirrade i taket och rabblade texter. 4 år. Hårda papper, alltså. En bieffekt av det här, det blev att man fick ju lära sig svära någonting alldeles omåttligt, alltså. Tidigt, va? Min farmor, Klöckermas Anna från Skäve. Hon skämdes för mig när jag var liten. Hon tyckte inte att småpöken skulle hålla på och svära på det där viset. Utan jag går en gång, förstår ni, så var vi på väg med bussen in till Hedemora. Och det här går som en rolig historia i Skäve faktiskt. Än idag, va? Jag har själv hört den. Ja, jag och min farmor sitter längst bak i bussen, va? Och det är fullt med folk. Och jag sitter och drar långa såna här ramser, va? Så säger hon, farmor, Peter, gå fram och sätt dig längst framme vid chauffören. Du säger, hon skulle liksom slippa mig då. På den tiden var ju huven inne i själva bussen, kom ihåg det, så var det någon stoppning man satt och vibrerade längst fram där. Jag tyckte det var härligt det där, så jag ropade till min farmor då. Farmor! Tyst. Farmor, dyrrar dig, arsar dig på dig! Säkert. Solen glimmar blank och trill. Vattnet likt en spegel. Småningom upp blåser vind i de fallna segel. Vimpen sträcks och med en år Olle på sin höbåt står. Kerstin ur kajutan går, skjuter lås och regel. Stålet gnistrar, pipan tänds, Olle klår sitt öra. Rodret vrides, skutan vänds, gubben har att göra. Under skarpa ögonbryn grinar han mot sol i skyn. Kerstin, gubbens hjärtegryn, ska nu seglen föra. Seglen fladdrar och skutan går. Jerker tar sin lyra. Lyran brummar och böljan slår. Allt med våld och yra. Skutan knakar, bräcklig gles. Vimpens fläkt i toppen ses. Tuppen god, sträv och hes. Nu slog klockan 4.
kom i nu som på böljan fara. Olle, du, vad kostar tjur? Lyssna vad de svarar. Hör, vad är ni hemma ni? Ifrån Loven kommer vi. Vi har grönsaker och selleri, mjölk och äpplen klara. Kon i vassen skylt sin kropp, snärd i våta tågen. Bruna oxen kastar upp himmelsblåa vågen. Ängen står i härlighet, kalven dansar i rofet. Hästen tumlar stolt och het, svinet går i rågen. Med sitt klappträ nere vid strand, pigan står så kåt, knyter till sitt förklädsband och sin barm upplåter. Barbent hon på bryggan står, räknar slagen som klockan slår. Flitigt hon sig på benen klår, svettig, sur och våt. Tornens spetsar blänkar ren, kors och tuppar glimma. Morgonrodnadens klara sken syns i vattnet strimma. Barnet leker ner vid stranden, samlar stenar i sin hand, slungar stenen dit ibland, där som gässen simmar. Städs gott men hemma bäst, sakta låt oss unna. Vart du köraren med sin häst, välva om sin tunga. Kärlet glittrar, hjulet går, sprunget sprutar, hösten slår. Om en prakt som ur ögat står, sjunga det som jag har drabbats av en mycket stor lycka faktiskt. Och den lyckan består i att själv få välja de medmänniskor som det faktiskt är frågan om, och medmusikanter som jag ska ha med mig på den här resan. Får jag presentera för er, på min vänstra sida så sitter en och spelar piano som heter Lars Dylte! Ja! Där är han! Det är mångsidiga killar. Det är Lars till exempel. Han har suttit då vid, ja, ganska länge och spelat på en sån här italiensk pianobar i södra Italien.
Han berättar, alltså han kan varenda italiensk slager från 1890 och framåt, va? Han berättar, ibland kom det in såna här maffiabossar till honom med solglasögon, och så la de upp en packe med lire på hans piano, och så spelade temat till Gudfadern, grabben. Så var det bara lira. På min högra sida så har vi en basist, Staffan Wiklander! Larry, the man! Innan vi körde igång den här showen, då kom Staffan direkt ifrån USA, där han har genomgått en av världens finaste skolor för basister. Karn gick ut som bästa elev. Jajamän. Staffan. Ah, yeah. Vet ni, han hade med sig en Pontiac Firebird. Den brukar stå på parkeringen och blanka här utan. Har han med dig då? Nej, han är väl trasig i bilen förstås. Bakom mig så står en kille och spelar vibrafon. Han brukar spela trummor också. Han heter Sören Johansson! The man! Sören, han är gammal popstjärna. Han har varit med i Trans Dance. Jag är säker, jag var hemma hos honom, har fullt med guldskivor på väggen som hänger. Sen har han spelat med Svull och Mikis Theodorakis. Fast inte på samma gång naturligtvis. Ja, tillsammans så kallas de här grabbarna för De blå grodorna! Nu spelar grabbarna blues här, måste jag hänga på. Trouble in my I'm blue. But I won't be blue always. Will the sun gonna shine in my back door someday? I gonna lay my head, gonna lay my head in some lonesome railroad line, a level CB train ease my worried mind. Let me hear you play that, y'all. Gonna shine in my back door someday. Train ease my worried mind.
när man har jobbat med teater så här pass länge. Jag började 1979. Och då har man ju fått se en hel del teater också. Men problemet med mig, va, det är att jag nästan alltid skäms när jag går på teater. Va? Jag är inte för att jag tycker det är dåligt eller så där, utan för jag har aldrig vant mig med att folk håller på att åbäka sig på scen. Jo, men det enda som jag var liten så har jag skämt som någon vuxen människa har fjantat sig på någon julfest eller något sådär. Små grodorna och sådär. Jag vägrar jämt vara med på sånt här när jag var liten. Folk trodde jag var störd på något vis. Men det är inte konstigt, jag sen kan jag sitta här på scenen helt uppenbarligen och åbäka mig själv hur mycket som helst utan att skämmas. När problemet uppstår, det är när jag hamnar där som ni är nu. Om jag skulle vara som er, jag skulle skämmas något fruktansvärt alltså. Hemska saker. Du som sitter här nere, du pratar med mig. Skäms du när jag pratar med dig nu? Det gör det inte. Det känns fint. Vilken otrolig kille. Vet du, det där skulle vara det värsta jag skulle kunna råka ut för. Sitter en kar och pratar med mig på scen inför hela publik. Hemskt alltså. Nej, du vet, och förresten, för er som skäms nu då. Jag vet att det finns folk som sitter och skäms nu också. Då har jag gjort att sista bladet på programmet, det är två hål för ögonen. Så ni kan hålla upp programmet framför ögonen. Så här. Säkert. Det blir tredimensionellt också när man tittar igenom de där hålen. Även om elektroniskt på något vis. Nej, det där är hemska saker. Vet, och om ni går på teater idag, va? Modern, det är helt ute det här med att det ska vara en scen och en salong. Va? Nej, nu ska man sitta på kuddar. Väldigt nära skådespelare. Man ska komma väldigt när man ska bli berörd. Man ska bli berörd när man går på teater. Fråga efteråt, vart du berörd? Ja, jag har varit lite berörd. Nej, men allvarligt talat, det, jag hamnar nästan jämt på en kudde längst fram när jag går på teater. Sitter där och är skiträdd att någon flåsande glosög skådespelare ska zooma in mig då, vet, och prata med. Så det som jag gjorde med dig nu, va? Eller kommer att sätta sig knä på mig. För att jag ska bli riktigt berörd. Oh, fruktansvärda grejer. Då har jag kommit på en grej. Man kan titta upp. Jag brukar alltid titta upp i taket så här. Hela tiden alltså. Jag ser aldrig själva pjäsen. Utan jag hör den bara som radioteater ungefär. Så där. Det är mycket fina. Det är mycket intressanta grejer i taket också. Faktiskt på en teater. Man kan se hur de har jobbat. Hängt upp lampor och grejer. Det går ledningar hit och dit. Och massa pinnar. Och man kan följa en sån där kabel. Liksom hur den förlorar sig i ett gytter av kablar bortöver. Det här intresset för tak som jag har, det delar jag med många politiker, har jag märkt faktiskt. Men det är säkert, går man ut och om man sitter och spelar någonstans en föreställning och så sitter en människa och tittar där, ja, nog är det en politiker. Men det är inte konstigt, sitter så. Men det är väl någon störning de har från barndomen, va? De också då, att de vill inte bli berörda kanske, va? Egentligen är det otänkt, va? Inte det? Man kan säga känslomässigt handikappade människor som sitter och styr världen, va? Vet, en gång så bjöd vi in 150 politiker på den här teatern och skulle komma och titta då, liksom, vad vi höll på med, va? 150 människor. Och man kände sig väldigt ensam nere där då. Eller hur? Nej, jag tycker inte synd om de har ju sina fallskärmsavtal och utvecklingsfonder och allt. Utvecklingsfond, det är väl till för att de där fallskärmarna ska verkligen ut sig, jag vet inte. Nej, då är det värre, vet, när man kommer ut på något ställe. Jag tycker inte synd om dem, utan man kommer ut på ett litet ställe, va? Eller på något ställe, och så sitter en liten unge i publiken, va? 12-13 år, eller ja, 4-5. Med illröda öron och bara skäms. Ja, men jag känner igen mig själv. Jag tycker så fruktansvärt synd om unga. Jag vill gå av senare. Jag skäms jag med. Här har du handen. Vi går ut och skäms ihop. Jag tycker det är otäckt på det. Jag vill inte prata om det här mer. Nej, nu vill inte jag prata om det här mer. Har ni tänkt på att det har spridits ett nytt sätt att sjunga på här i Sverige? Jag vet inte om ni har funderat på det. Men jag var och lyssnade på en kille som... ja. Han var i Borlänge och lirade. Han kom från Stockholm och sånt. Sjöng på svenska, gjorde han. Sjöng ungefär så här. Jag vill vara med dig som jag har i min fantasi. Jag är givet och kan inte vara dig. Jag vill vara dig. Och sen sa han så här efteråt. Den visan har så mycket att säga oss människor. Jag fattar ingenting.
Jag är lycklig ägare till en engelsk motorcykel av märket Matchless. Det var en man vid namn Henry Collier som började tillverka Matchless motorcyklar 1897. Det är alltså en av världens äldsta motorcyklar. Om man kan snacka om döda ting då, som kära ägodelar, så är nog min Matchless det käraste jag har. Döda ting förresten. För mig är inte min motorcykel ett dött ting, va? Den har en själ. En själ som föddes i Plumstead i London. En stor fabrik som låg vid Themsens södra strand. 1954 föddes min motorcykel. Det här var ju inte så långt efter kriget. Och på den tiden så var det kromransonering i England. Därför blev min motorcykel svart. Tanken blev svart. Skärmarna blev svarta. Föregångarna till min motorcykel, de såg nästan exakt likadana ut. Fast de hette G3L. Och så var de gröna. Militärgröna. De hade tagit runt engelska soldater på slagfälten runt om i Europa. Genom heta öknar i Afrika. Genom djungeln i Burma. Engelska soldater. There be blue birds over the white cliffs of Dover. Engelska soldater. Många av de här killarna, de köpte såna här motorcyklar när de kom hem efter kriget. Om de kom hem förstås. Ja, de tyckte de var bra. Framförallt framgaffeln. Alltså, det var den första teleskopgaffeln som satt på en engelsk motorcykel. 1951 tror jag det var. Då kom de här stora klumpiga bakfjädringarna också, som kallades för jam pots. Man tyckte de såg ut som syltburkar. Men min motorcykel, just mitt exemplar, det hamnade i landet Sverige. Hos ingenjören Allan Sundin ifrån Örebro. Den 14 april 1954, då steg ingenjören Allan Sundin in på Ostermanska kompaniets kontor på Sveavägen i Stockholm. Han skrev på några papper. La upp 4000 spänn på disken. Sen körde ingenjör Allan Sundin ut i det glada, soliga 50-talet. Vi byggde vårt bo ut i kärlek och tro. Vi byggde 1957, då sålde han motorcykeln till en diversearbetare som hette Hansson från Bålsta. Hansson, han hade en fru, han hade en dotter, Annika hette hon, hon är väl i min ålder nu. Och så hade han en liten ful pudel som hette Topsy. Därför köpte de sig en sidovagn av märket Stolz, som man skjutsade runt hela familjen. De var på semester till Dalarna. Han åkte och fiska. Han åkte mellan diverse arbeten. Han åkte omkull. Han åkte ända till 1963. Då köpte han sig en BMC hundkoja. Nu var det slut med det här tunga dunket ifrån den encylindriga 500 kubiksmotorn. Nu skulle det vara bil eller Vespa. Wing. 60-talet. Det blev en hård tid för min motorcykel. Det var Berra, Bosse, Lasse, Hasse, Nisse. Alla ville de leka varje Olle Nygren. De såg av skärmarna. De skruvade loss allting som satt löst. Målade tanken gul med en roller. Och så körde de motocross. Skip a light, Fandango. Turn on cartwheels across the floor. I was feeling kind of seasick. The crowd called out for more. En gammal gubbe hittade verktygslådan till motorcykeln och använde den som maskburk. Men sen kom 70-talet.
Och då fick äntligen min motorcykel vila. Den fick stå en gammal hölada mellan en höskrinda och en traktor av märket Fordson Major. En blå med morotsfärgad ratt. Där fick den stå. Men sen blev den min. And I say thank you for the music and what it brings to me. Jag tycker den är så snygg. Och vilket ljud. Den låter ungefär som en ångmaskin. Jag brukar åka bort mot Torsång här på somrarna. Det finns ett café nere vid älven där. Då finns det en kurva precis efter Onäs. Man ligger 110 kanske på fyrans väg. Så går man, just när man går in i kurvan, då liksom drar man in kopplingen så, och så lägger man i trean. Och så precis när man kommer in i kurvan, då släpper man upp kopplingen samtidigt som man släpper gasen liksom. Och då bara liksom vrålar det, liksom suger till, det vrålar och suger in i avgasröret, liksom suger in folk, hundar, grejer, dragsmedel, stenar, trä liksom. Alltid bara följer med in i motorn och så följer med gasröret ut i universum. Aj, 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 aj. Det är klart han går sönder ibland. Men man kan alltid laga en match. Har man bara en frisk skiftnyckel så ordnar det sig. Det enda som är riktigt dåligt är elsystemet. Lukas heter det. Mannen som uppfann mörkret. The Prince of Darkness som han heter i England. Det är liksom ingen lys eller något sånt där lyx. Men ibland, vissa magiska kvällar, då fungerar lyset. Då kan man åka en hel kväll och bara lysa. Men kolla vilken formgivning. Alltså, det är inget onödigt bjäfs, inget vulgärt krom. Inget plast, bara en otroligt fin motorcykel. Har du en engelsk motorcykel? Du är bit av skruva då. Själv så åker jag faktiskt hellre motorcykeln bara sitta och skruva en hel sommar. Ja, men jag tycker ju om att sköta min motorcykel. Jag tycker om att ta på den, tycker om att känna på den, se på den. Själv så åker jag faktiskt hellre motorcykeln. Du, åk. Själv så kör jag. Matchless. Motorcykel, du. Jag har en motorcykel, jag. Ingen jävla V-kopp i plast! 1967, mina vänner, så upphörde tillverkningen av matchless motorcykel efter 70 år. Man kan säga att de hade hållit på och gjort samma motorcykel hela tiden. De har bara liksom förbättrat den lite grann för varje år. Elsystemet blev väl aldrig riktigt bra. Men hade de fått hålla på? Man vet aldrig. Om man går längs kajen fram till Plumstead Road i London, så finns det ingenting kvar utav den här stora motorcykelfabriken. Men på ett nybyggt hus i glas och aluminium, jättehögt, så sitter det en liten mässingsskylt nere i hörnet. Så står det så här: här låg Collier's Associated Motorcycles, som tillverkade en makalös motorcykel. Ja, det är klart de gör skapliga motorcyklar till exempel i Italien också, va? Men ja, Moto Guzzi, La Verda, Ducati. Sen tycker jag att italienskan är ett trevligt språk på något vis, va? Non pidrai farfallon amoroso, notte giorno d'intorno girando, belle belle turbando riposo, Narcisset är un sino d'amor. Belle belle turbando riposo, Narcisset är un sino d'amor. Non pidrai questi bei peraccini, quel cappello leggero galante, quella cioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color.
non più dry, e pelaccini, e quel cappello, e quella cioma, quell'aria brillante. Non più dry, farfallon, am- Nödfärden kommer imorgon 18.30. Spex, galna upptåg och mycket skratt. Ja, det blir när Karlsson tar plats på scen. The Blågröns! Ställ upp er där, får vi se er i helfigur. Kolla vilka svärmorsdrömmar! Vilka killar! Vilka kostymer! De Blågrönorna, vi har alltså Staffan! Vi har Sören! Och vi har Lars! The Blågröns! Härligt! Ja, ja! Titta! Hej! The Blågröns! Nej, nu får det vara nog. Det får räcka. Det blir för högfärdig annars. Ja, men vi har haft så vansinnigt roligt när vi har hållit på och gjort det här och när vi gör det här. Jag har drabbats av någonting mycket märkligt. Att bli avundsjuk på mig själv. Det har jag aldrig varit förut. Alltså. Mycket märklig känsla. Vi har ju hållit på ett tag och vi ligger ju still på det här stället nu. Alltså, vi åker inte på turné och det kan ju vara lika bra i och för sig. Vi har över 50 instrument som vi skulle släpa på i så fall. Den där väger 250 kilo, bara den som står där va. På cykel upp till Älvdalen. Ni kan tänka er själva, det är böket va. När vi åker runt med våra pjäser här på teatern, då brukar vi faktiskt ha en hel flyttbuss med grejer som ska bäras ur och in. Och då brukar vi ha inskrivet i våra kontrakt att vi vill ha bärhjälp va. Det brukar vara någon brandman eller någon vaktmästare eller någonting som här brukar hjälpa oss att bära. Och det är ett system som fungerar väldigt bra för det mesta, men ibland så kan det hända att det inte fungerar. En gång som det inte fungerar faktiskt, det var uppe i Oxberg. Ja, i Oxberg. Vi skulle spela en seriös föreställning klockan 7 på kvällen för vuxna människor. Men vi skulle spela i skolan, i själva gymnastiksalen. Kommer dit med bussen, finns inte människor där. Men dörren är märkligt nog öppen in till själva spelsalen. Så vi bär in alla grejerna. Va? Klockan blir 7 och det dyker upp. Det kommer över 100 människor alltså, i lilla Oxberg. Jag vet inte om jag bor så mycket folk i Oxberg överhuvudtaget. Hela lokalen var full. Vi hade läktare med oss. Det var en grön matta som vi spelade på. Så vi körde igång. Klockan var 7. Då hör vi plötsligt. Efter 10-15 minuter va, in i själva pjäsen. Då hör man att det är någonting som låter. Allting som ljud som kommer utanför ifrån. Va? Det blir väldigt förstorat sådär, en sån här gång som inte hör till. Va? Så hör man att det är någon som rycker en dörr långt bort till en sån här stenkorridor så att ljudet fotplantar sig. Så hör man en människa som skriker rätt ut. Tronte, vad fan, jag fick ryggskott! Och det passar ju inte in i föreställningen för 5 öre. Och så hörde man så här släpande steg. Typiska ryggskottsteg. Liksom någon som gick och höll sig efter väggen där va. Så tänkte man, hoppas han inte säger någonting mer. Jag var här 4:15. Direkt jag tog i dörren så slog jag till. Jag fick ett jävla ryggskott. Men jag kommer ihåg varenda ord va. För det var så anmärkningsvärt på något vis. Så jag var tvungen att gå hem och hämta en sparkstötting. Så jag hade något att stö mig på. Säger gubben vet du. Sen plötsligt kommer de här stegen här. Så plötsligt bredvid scen uppenbarar sig en man. I så här grönt nylonställ, blåställ fast grönt va. Gummistövlar, örlappar, halsduk och så ett par skitstora gummihandskar. Så här tumvantsmålan stod och klöpp med tummarna. Så här. Såg ut som en grön hummer. Jättestor grön hummer. Och det märker att han ser inte oss va. Han bara han var blandad av någon lampa på när han stod bredvid scenen. Och så vi håller på som mest att spela den här seriösa tillställningen. Ja, ni har fått in grejerna, säger jag. Och du vet, det passar heller inte in. Så, och jag stod längst ut, jag hade en liten roll i den där pjäsen. Han sa, ta lugnt. Vi har börjat prata mungrat. Ta lugnt, vi har börjat spela. Då kom han upp på scen och ställde sig bredvid mig på scenen, den där gröna hummen. Va? Och så, har ni börjat, säger jag.
Ja, jag börjar. Du är tvungen att gå och sätta dig så åt han liksom var på han där. Och då liksom tittade han så här mot ljus och så såg han att det satt folk där. Då kröp han upp på läktaren och satt sig. Så var det lugnt och tänkte han, nu kan vi köra vidare. 2 minuter tog det, sen hör man. Ja, vad fan är det som har hänt då? Då var vi tvungen att bryta, det gick inte någon längre. Hela ensemblen och vi höll på att skratta ihjäl oss, förstår du? Jag bara sprack så här va. Så då var jag tvungen att ta en så här kort resumé, ni vet. Detta har hänt va. Hem till gården. Och hela Oxberg var med och berättade, förstår du? Ja, så han kom in där, så gick han dit och så gick han dit. Och det var faktiskt en väldigt trevlig tillställning av det här. Trots att det var så, inte konstigt egentligen. Va? Ja, ni kanske tycker det är konstigt att jag står här med en dunk med tesprit också. Det är mycket som är konstigt. Men det beror på att nu ska vi spela lite dunka-dunka musik faktiskt. Min morfar, han var murare från Borlänge. Gösta heter han. Byggnadsarbetare. Han brukar säga så här. På min tid så satte vi en ära i att bygga hus så starkt som möjligt. För att de skulle hålla så länge som möjligt. Numera så har de datorer som räknar ut hur svagt man kan bygga en kåk utan att den ramlar ihop. Inte konstigt. Va? Inte konstigt. Nu ska det bli ett braksolo på ansiktsvattenflaskor här utav Sören. Kom igen. Ja, Sören Johansson. All right, big hand, man. Förra året då ringde jag till Televerket och klagade faktiskt. Därför att det var så, när jag och min fru flyttade ihop då ville jag att hennes namn skulle stå med i telefonkatalogen. Sen när nya katalogen kommer, då är man lite spänd så man vill se vad det står då va. Slår jag upp katalogen, där står det så här: Peter Karlsson, musiker och Lotta. Va? Det var ingen vidare tycker jag. Så jag ringde och sa, fan det får ni ändra på, folk tror att jag är med Lotta-kåren så här. Ja, det ska vi göra så. Du, nu har de kommit halvvägs. Nu har de tagit bort det där L va. För att jag sa att ni får åtminstone stava med stor bokstav, så jag. För att de har stavat Lotta med liten bokstav också. Nu står det så här. Peter Karlsson, musiker och Otta, står det. Ja, men inte konstigt, va? Kör igång. Ni kanske tycker att jag var en sån där som sitter och klagar att det var bättre förr och så där. Men jag minns, när jag gick i skolan. Då skulle alla killar, när vi kom upp i sexan, så skulle vi göra någon slags spinkfåglar i träslöjden. Det var några tranor, några otroligt fula tranor. Det stod en sån där jävla trana på varenda tv i hela byn hemma. Jag hatar de där fåglarna. Det är märkligt. Folk har börjat på ställt sådana här på vårat piano här. Jag vet inte var de kommer. När det var min tur att göra en sån här fågel, och sa nej, jag vägrar, jag vill inte göra så. Jag vill inte ha en sån här fågel. Så. Är det tvungen att göra en sån magister? Jag är tvungen att göra en spinkfågel. Så. Nej. Du, jag ritade en uggla på ett papper. Och så gjorde jag en uggla. Det var ju väldigt kreativt gjort egentligen det där. Va? Då fick jag bara ett streck i betyg. Jag fick inget, jag fick ett streck. Magister sa, jag kan inte bedöma dig när du inte har gjort någon spinkfågel. Så. Inte konstigt. Va? Jag tycker det är otroligt konstigt. Vad kommer fram? Ja, men vad ni håller på pojke. Ja, det är mycket som är konstigt egentligen. Det här med polska, alltså musikformen polska, är det många som tycker är konstigt. Inte här i Sverige kanske, men jag har varit i Amerika till exempel och umgåtts med musikanter där, och de har sagt, Peter, sjung en bit från Sverige. Man sitter och tar någon pilsner på kväll. Sjung en bit från Sverige för att höra. Då brukar jag ta en polska. De fattar ingenting. Ingenting. De hör att jag sjunger med munnen och de ser liksom att foten går. Men de får inget samband mellan foten och käften. Förstår ni?
fast de är musiker. Väldigt konstigt. Sen kan man komma hem till Sverige, varenda människa kan ju sjunga polska, va? Och det där tror jag beror på våra julsånger. Vi har liksom lärt oss att sjunga polska genom våra julsånger. De är ju polsktakt ofta. Nu är det jul igen, och nu är det ljus här i vår. Och alla de där, det fungerar i polskan som ett ovalt jul, kan man säga. Nu är det jul igen. Det är därför det är så svårt. Och ju närmare Dalarna man kommer, ju ovalare blir det här julet, kan man säga. Kommer man uppåt Orsa, då är det så ovalt så att då är det liksom bara en slang som hänger rakt ner. Nu ska vi ta en Orsa-polska för er. Vad sa du och surre? Jag får höra. Jo, då börjar jag med en trall, och så kommer liksom texten i mitten här. Alltså, text, jag har skrivit en text den här nu då, en modern text. Sen kommer trallen igen. I dessa tider vi har gäller det att vara framsynt och endast ha rätta prylarna. Det gäller att köpa endast sådant som är bra för att få ett drägligt liv. Så nu har jag skaffat ett kombinationsloss och några knog genom jag måste slåss. Och sen har jag köpt mig en cykelhjälm med lås och fyllnadsbetalt försäkringarna. Ja, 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 nu ska man ha ett myggstift som är jävligt bra. Sen ska man ha ett riktigt punkskydd mot hårt slag. Men ack och ve, grannen som bor här bredvid, han har inga rullbälten i bilen. Men nu bör man ha alla anordningarna i lag, så får man en stund av trygghetskänsla någon vacker dag. Ja, nu bör man ta i med hårda handskarna ett slag, så håller vi allt det där ifrån oss. Hörrni, vad är det som håller på och händer egentligen med sport? Med idrott, va? Är det någon som håller på med sport på riktigt överhuvudtaget? Man ser det ju bara på tv nu för tiden. Ja, men herregud, vad har alla ungarna tagit vägen? De här som spelar bandy borta på dammen i Källviken. De som sparkar fotboll på åkrarna här borta. Eller på vintrarna, de som gjorde såna här backhopparknipper. Va? Lekte Toralf, Enga, Norge, hoppa en och en halv meter, man tycker man sväva. Vad har de tagit vägen? Det finns ju inte en människa. Är det så här illa ställt nu att nu har alla små barn skrivit ner i sina små barnfilofaxer att nu är det hockeyträning mellan klockan 11 och klockan 3 på söndag? Så åker de vuxna, åker de bil med vuxna människor alltså. Upp. Sitter de vuxna och skjutsar dem upp i en Volvo, så sitter det någon annan vuxen människa där och blåser in en visselpipa. Jo, men inte, slängde de in en boll på isen när jag var liten, en bandyboll. Det var ju inte fanns att vi väntade på att någon skulle blåsa en visselpipa. Det var ju en stor hög med ungar som låg och slog som en där bandybollen. Såg ut som en groddpotatis. Det var stack, vad gjorde av näver på den, eller läder kanske på den tiden. Klart, vi hade ju inga planer på att bli någon hockeyproffs i Kanada eller så där. Men man hade full utrustning i alla fall, va? Va? ABC-hjälmen. Va? Känner ni igen, grabbar? ABC. Det fanns dom
gick rykten om någon som hade spapshjälmar också. Det var lite finare att ha en spapshjälm. Jag måste fråga, är det någon här inne som har haft en spapshjälm? På se. Du, där sitter en som har haft en spapshjälm. Jag säger bara en sak. Lullo. Lullo. Du vet, när jag hittade den här ABC-hjälmen i en gammal kartong efter 30 år på en, i en gammal låda och på vind, direkt fick jag en sån här flashback, som det heter, en flashback. Gyllelimpa och snor. I en härlig blandning, va? Gyllelimpa och snor. Och så min, jag liksom stod en bild klar för mig, va? Jag minns mina Lovekavantar som alltid var pissblöta, vägde 2,5 kilo och hängde några isklumpar längst ner, så här, va? Och så tvingade morsan på mig några gummibyxor. Det var någon stretchhistoria som man liksom spände fast under fötterna. Sen spände man upp och blev oerhört spänd människa. De har präglat mitt liv med de jävla elastabyxor, heter de. Du, elastamannen, det var jag där, vet du. Jag small direkt. Man blev en elak människa i de där byxorna, helt enkelt. Så hade man någon skridsko som var gjorda i välpapp eller något sånt där. Kom man ut och det var lite blött, då återgick de till naturen på något vis. Det var så otroligt sladdriga att liksom man fick gå på, ut, på insidan så här. På insidan så, va? Eller på ut, fast man gick på utsidan också så här. Så man liksom fick, kom man upp på skena, då var det kört. Det var spagat direkt, va? Så man stod så här, så tog man stöd med en hockeyklubba. Det var liksom bara en pinne som stod dubbelnisse VM stod. Kunde man stå så här 2,5 timmar som en sågbock på isen tills de lyfte bort det. Skulle vi ner och spela hockey eller bandy, vi var ju tvungna att gå. Inte fan var det någon som skjutsade oss i någon Volvo. Hela byn, 40 unga, kom gående så här. Måste ha sett ut som ett gäng pingviner. Man skiter på sig i sina elasta byxor. Eller Algots kläder. Säg Algots, det räcker. Va? Då kom man. Och sen skulle vi spela hockey, va? Då var vi tvungna att kara plan också. Det var ju utomhus. Och nu pratar jag med killarna. Det var alltid killarna som fick kara plan, verkligen. Det är därför det heter kara också. Det var kargöra, så här. Det är säkert. Det finns ett helt torg i Stockholm uppkallat efter just det här fenomenet, va? Kara plan. Det känner ni till, va? Det var någon kung eller någon som gick och kara där förr i tiden. Nej, men det där, och de här kara plan, det var ju lite speciellt, va? Vi spelade utomhus. Det var ju liksom lite stenar som stack upp lömst under snön. Det snöade minst 1,5 meter varenda dag på den tiden också. Men då fick man kara då, och då tog man stö mot magen med skaftet så här, va? Kommer du ihåg det? Och så körde man liksom rakt emot en sån där. Fick man in den i magen. Och har man fått det i magen liksom, där sitter i livet ut. Man fick mjälten upp i ryggen. Man fick grina. Man snore hängde ända ner i backen. Man grinade, man kröp hem. Det var sport det. Det var riktigt sport det. Kom man glida ner i varm 740. Det är väl för fan ingen sport det där. Men som hockeypolkan går i vårt land har det hänt ibland. Det ryker inte, men vad gör man? Leder man med så får man leken tåla. Men samt det är tuffa grabbar, de som är med tycks sig vara ledsna för det. De åker härs, åker tvärs, tjossade borden över blanket. Oj, vilken fart! Det är ben och klubbor, huller och buller. Och ganska snart ut i blanket hörs ett dundrande muller. Blås, domman, blås! Det är någon som har fallet och guller. Och i ett bås får syndare sitta och skamsen till. När klappra mot isen så glatt. Mera mål vi väntar stå. Heja Tumba och gå på. Smeknamn på killarna är populär. Du kära barn har många namn. Limp och gott i våran plan. Det här är ett psykedeliskt parti som vi har lagt in i Tumbas gamla slager ifrån 60-talet. Hockeypolkan går i vårt land. Har det hänt ibland, det ryker en dag. Gör väl det där man är med. Får man leken tåla med sand. Det är tuffa grabbar, de som är med. Tyck sig vara lätta för det. Åker här, åker tvärt. Tjortan är borden över blanket. Ja! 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 Vågen! Vågen! Åh, vad härligt det är att komma först och vinna och allt det där. Men
nu, vi som står på scen så här, vi ska ju alltid bli bedömda om vi är bra eller dåliga eller hur det är, va? Nu hade vi tänkt att vi ska vända lite på det. Vi ska nämligen utse kvällens åskådare. Den som vi tycker utav er nu då, som har skött sig bäst ikväll, va? Den som har skrattat på rätt ställe och sådär. Jo, fint, det är ett fint initiativ. Så ska man... Den som har förstått undertonen i den här showen som vi inte ens vi själv begriper. Ska vi ha ett litet möte om vem vi kan tänka oss här. Vi ser. Vad säger du? Nej, aldrig i livet. Får jag ta? Vilken är det? Det är något. Ja, nu vet jag. Ja, okej. Nu är vi klara. Du med. Du lilla människa i världen, idag är det du som är bäst. Du lilla människa i världen, idag är ditt liv som en fest. Nu här är hon. Leker ditt liv. Se ni kvällens gäst. Nu smeker vi dig. Smeker vi dig. Du lilla människa i världen, du som har fattat allting rätt. Du lilla människa i världen, här har du en videokassett. Ja då! Hurra! Åh, härligt. Jag tycker du har sett så glad ut hela tiden. Här får du, om du skäms nu då, så. Här får du en videokassett utav honom där. Så. Kvällens gäst. There's a moon over Bourbon Street tonight. I see faces as they pass beneath the pale lamplight. I have no choice but to follow that call. The bright lights, the people, and the moon I'm on. I pray every day to be strong, for I know what I do must be wrong. You never see my shade or hear the sound of my feet. While there's a moon over Bourbon Street. I became what I am. I was trapped in this life like an innocent lamb. You never see my face at noon, and you only hear me walking by the light of the moon. The
brim on my hat, hides the eye over bees. I have a face of a sinner, but the hymns of a priest. You never see my shade or hear the sound on my feet while there's a moon over Bourbon Street. Of New Orleans, she's innocent and young, from a family of means. I have stood many times outside her window at night, struggle with my instinct in the pale moonlight. Could I be this way? I pray to God above. I must love what I destroy and destroy the thing I love. You never see my shade or hear the sound on my feet while there's a moon over Bourbon Street. I det här landskapet, Dalarna, så har vi ju en väldigt fin, eller åtminstone haft en väldigt fin tradition på det här med fäbodar, alltså fäbodkultur. Men det där kunde ju vara lite knepigt ibland, vet du. Man skickar upp en människa med 40 getter till exempel en hel sommar. Speciellt, det var en som var från Djura, vet jag, som hette Gösta, som de skickade upp. Det var en riktig fruntimmerskarl. Du kan tänka dig själv, en riktig fruntimmerskarl och hamna uppe med 40 getter i 3 månader. På en fäbod 2,5 mil från Djura. Men det hände med han, alltså den här Gösta. Han skickade dem iväg. Och efter 2 veckor då var bonden upp och skulle titta till honom och hur det var med han. Då gick han och klöste på björkarna upp för det så här. Va. Så att bonden såg hur det var ställt. Han sa, jag ser hur det är ställt med det, sa han. Hörde du, sa han. Om jag blir för nödigt åt det, sa han, så kan jag rekommendera ho Greta, sa han. Och här är en väldigt, väldigt fin och bra get som många drängar före dig har varit på, sa han. Ja, nu kan jag ligga bra att tala om det. Det är en sån historia det här. Men när saker och ting blir tillräckligt gamla, förstår ni, då kallas det för kultur. Och då får det nästan vara hur snuskigt som helst. Det här är en väldigt gammal historia, kan jag tala om. Nej, sa Gösta, hörde du, inte ge mig på något kritt eller på något djur. Nej, så får jag vara, sa han. Men, och bonden åkte tillbaks. Han gick någon vecka, gick en vecka, vet du. Gösta började på att titta på när Greta lite smått sådär. Tyckte inte och såg så tokig ut faktiskt. Det gick någon vecka till då, fan, han är riktigt skaplig den Greta. Och så efter en vecka till, vet du, då träffas de då bakom en stugknut där. Bara väg upp i något buskage där. Det gick bra alltihop.
ända tills jag flög upp någon lavskrika eller vad det var som låg under mossan på något vis. Och Greta var skiträdd, ni förstår själv. Och fick kramp på något vis. Knep ihop bak i, om man säger så. Gösta satt fast som i ett skruvstäd. Hur han rök och drog kom han inte loss. Ja, det är säkert. Och det här var ju väldigt pinsamt. Men nu är det ju så här med, det är samma med jätter som med folk, kan man säga. När man blir rädd, då vill man ju hem. Det var 2,5 mil, vet du, ner till Djura. Och det är bara väg över stock och sten. Poppli, poppli, pop. Och just det, han tog ju tag i de här handtagarna som fanns fram i det. Det var ju en prestation egentligen, för att det var små, han hade ju byxorna ner på knäna, så det var ju väldigt små steg, va. Och så, samtidigt, eller ja, nere i Djura då, va, lite senare, så i kvällningen där, så sitter det två äldre herrar. Det var ju Konsum i Djura, jag vet inte om det var det, men Kooperativa hette det förut, va. Utanför det fanns en bänk förr i tiden. Där satt det alltså två gentlemän och äldre herrar och rökte pipa och pratade om flydda tider. Och det här var på den tiden var grusväg genom Djura. Så att det första de fick se, det var ett stort dammoln längst ner i byn. Och titta, vad det där för någonting? Sen fick de höra poppli, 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 poppli. Och så, då fick de då se det här ekipaget komma förbi, va, på grusvägen. Försvinna bort i byn och bakom svängen där längst ner vid björkarna. Och då precis när dammen håller på att lägga sig, va, då säger den ena gubben med sig, suger lite på pipa där. Ja, fy fan, säger han. Dagens ungdom, inga pengar har de, men moped, det ska de ha. Jag vet, många tycker det är snuskigt, men samtidigt, man är ju uppvuxen med sånt där. Man kan ju inte bara bortse från det heller. Jag tänkte jag skulle läsa en dikt på det här, jag vet inte om det går. Man brukar ju läsa arbetardikter och sådär. Nu har jag faktiskt skrivit en tjänstemannadikt, kan man säga. Jag tänkte framföra. Det var en gång en liten fabrikör. God dag, god dag. Hans tillverkning bestod av långa rör. Han sågade och bockade. Han filade och plockade. Han plockade sen i sig av de spån som på golvet föll. Fast han visste man ej bör, filade han ner varenda rör. Han plockade och plockade. Han blev tjockare och tjockare. Han blev så väldigt tung att golvet inte höll. Det var då som fabrikören började ramla. Genom hela fastigheten hördes mannen skramla. Han källaren passerade. Jordlager med mera. Till slut så kom han ner till jordens mitt. Men farten var så hög på fabrikören, så efter har gett hon Per själv en törn. Han studsade tillbaka. Han träffade en maka. Och nu bor fabrikören på Körn. Det blev något konstigt. Ja, gott folk, inför den här kabarén så har vi blivit intervjuade av en hel del olika tidningar. Dala Demokraten och Folkrid. Dalabygden. Och då, vid ett sånt där tillfälle, så var det någon av oss som sa, musik, det är som ett tåg. Och det tyckte vi lät löjligt när det sades, men sen efteråt har man tänkt på det. Det är inte så tokigt, för att musik, man liksom kan häkta ihop musik med varandra. Det är liksom all musik är släkt på något vis. Va? Det här med att vissa som har svarta kläder, de lyssnar på en sorts musik, och någon annan som har hängbrasa lyssnar på en annan musik. Det har ju ingenting med musiken i sig själv att göra, för att musiken är ju helt enkelt alldeles gränslös faktiskt.
get you no matter where you stay. Train, train, till the music train. Train, train. Put on your walking shoes and get on the train. I said, jump up, put on your walking shoes and get on the train. I said, jump up, put on your walking shoes and get on the train. I said, jump up, put on your walking shoes and get on the train. I said, whoa, low, get on the train. Whoa, low, get on the train. Whoa, low, get on the train. Whoa, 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 whoa. A la coco como hielo, yo oye. A la coco como hielo, yo oye. Abdel Kabir. Abdel Kabir, bir, bir, bir. Wulu. Wulu. Mantinka. Ya le llama. Hey. I said, Colombo, yeah. I said. Sunumagana, sibi, gena, sepi. Hey, ligamo. Sunumagana, sibi, gena, lo. Ala coco moyeno. Hey, sunumagana, sibi, gena, sepi. One more. Sunumagana, sibi, gena, lo. I said. Whoa, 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 whoa,
Peter. Peter, you live on the Sandwing Hotel. Peter. Why you worry, Peter? Why you worry? Typical European. All you European people, why you worry? All the time, worry. Peter, look at me. Look at me, Peter. I got no money, but I'm happy, Peter. Peter, remember, life is a holiday. Life is a holiday under the sun, Peter. Smile, relax, enjoy the party, Peter. You got no money, Peter? You got no passport? I tell you, Peter, when the wind blow, you go home, Peter. Peter, look at me. Don't you worry. It's just so stupid. Peter, listen. You know the most stupid thing you ever created in Europe? It's the alarm bell, Peter. Because the body knows by itself when it's all rested, Peter. It's so stupid. And the constant, Peter. And the constant. Peter, everything's gonna be alright. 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 Peter, life is a holiday under the sun. Smile, Peter, look at me. I got no money, but I'm happy. Big fat stick to stick a three thick on my knees for freak, but this stick out reflect like a lighter to a joint. It's easy, I got to get the point. In other words, no more I said that ain't no joke. With a trumpet, I jump on in a difficult fool. Gonna leave the south on the hip hop people. Well, it's something with a trumpet, I jump on in a difficult fool. Gonna leave the south on the hip hop people. Well, I gotta go back to the train and go choo choo. They go choo choo, nothing like the noodle. I gotta go back to the train and go. I gotta come back to the place where I come from. To New York. I gotta go back to New York. To New York. To New York. New York. I gotta go back to New York. New York.
New York, New York, yo, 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 ding dang do do ding dang do dang do ding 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 dang do. Thank you.
Ja, vad roligt det här. Tack ska ni ha. Vi kan en bit till vi kan spela för. Ta den. Älskliga blommor små, sina kalkar nu öppna vår mark, och mot vår himmel blå lyser furans röda bark. Under en gammal gran några kottar har fallit i en ring, myrorna hela dagen springa flitigt där omkring. Vinden från Ändefjärd vid ditt fönster, min älskliga norr, och vid din huvudgärd solen lyser i ditt hår. Vila en stund ännu, hör i drömmen blott flyktig lutans klang. Sov sönd min söta fru vid mitt ackompanj.